Jag tänkte visa hur man stoppar i lösformad clips. Och det första som kan vara bra att göra är att kamma igenom håret så det inte är så himla tufft. När man har kammat igenom håret och det är dags att sätta fast själva klipsen så kan det vara bra att dela upp så det blir lite enklare. Och då kan man göra som en hästsvans eller en liten knut, men man lämnar håret längst ner där det är dags att liksom fästa. Och när man ska öppna klipsen så öppnar man dem bara som ett helt vanligt hårspänne. Och sen så sätter man fast dem i en liten bit hår och sen så gör man så med resten av klipsen på löshåret. Sen när man är färdig med första raden så släpper man ut håret som man satt upp. Och sen så börjar man om igen så man gör en ny liten hästsvans men lämnar hår igen. Sen kan man ju inte bara ha löshår bak på huvudet utan man måste även ha på sidorna. Och där är klipsen lite mindre. För att det är lite mindre ställe att sätta fast på. Men man gör exakt likadant. Man lyfter på håret, häller fast klipsen och släpper ner håret. På ena sidan av håret måste man skära till på andra sidan av håret också så det ser liksom naturligt och fint ut. Men när man har satt fast alla klipsen och inga klipp syns framförallt så är man färdig och ja, så här blev det.